Tack så mycket. Roligt att få vara här. Jag heter Petter Könberg och jobbar som avdelningschef på Inera och ansvarar för mycket av det som berör det här med Sambi. Och jag heter Dan Bergvall. Jag jobbar som enhetschef för infrastruktur och jag ansvarar för samordningen av våra ansökningar till Sambi, som jag kommer att prata lite mer om också senare. Rubriken för den här dragningen är vad erbjuder Inera för, och då specifikt för kommunal sektor. Och det är, vi ska börja på det lite allmänt om det, så att säga, så ni förstår vad vi kan erbjuda och vad vi är för sorts fågel. Bakgrunden är att Inera är ett landstingsägt bolag som har levererat tjänster för vård och omsorg. Vi har gjort det i 18 år ungefär. Men sedan då i våras så är det en stor förändring som sker. Först har SKL gått in och blivit huvudägare. Och landstingen har backat ner till att äga i storleksordningen 10%. Så just nu, eller just då det skedde, så ägde landstingen 10%, give and take. Och SKL 90. Sakta men säkert sedan dess har ett antal kommuner blivit våra ägare också. 200 stycken lite drygt just nu. Till slut ska det vara så att SKL äger 50%. Jag kommer inte ihåg om det är 49 eller 51. Jag vet inte riktigt. Men så är det i alla fall. Men beslutanderätten kommer i huvudsak att ligga hos kommuner och landsting direkt mot Inera. Trots att SKL då är huvudägare. Den här förändringen har inneburit ganska mycket för oss. Det är ju jättemycket förväntan kopplat till det här. Om man som kommun kliver in och köper aktier i ett aktiebolag som Inera, då tror man att man ska få jättemycket. Och det är rimligt att det är så också. Men för oss är det här rätt mycket. Den förväntan som det här innebär, den är både utmanande och skrämmande. För att ni är upp till 290 kommuner och 21 landsting som kommer att ha, om man betänker vad som sa på förra föredraget, ha rätt mycket tillkommande krav jämfört med vad som finns idag. Det är jättemycket nya saker ni tycker att någon ska lösa åt er, tror vi. Och några av dem kommer att falla på oss att leverera. För att möta det här så har vi tänkt oss att vi måste nog ändå ha en strategisk inriktning att vila på. Alltså som talar om vad vi ska göra. För vi kan inte göra allting. Vi ska inte göra allting. Vi ska inte utmana marknaden. Där marknaden har schyssta erbjudanden, där ska inte vi finnas. Undantaget är om det ska utmanas någon lagstiftning eller om prissättningen är, kan vi kalla det, ohemul, så att säga. Det är för dyrt, kort och gott. Det är någon sorts orimlig prissättning. Då kan våra ägare bestämma att vi ska göra sådana saker. Vi gör det inte själva dock. Så att säga, strategisk inriktning och fokusering. Sen så måste vi också ha strukturerat arbetssätt för att fånga alla de här behoven som dyker upp. Alla de önskningar som finns. Så vi måste dels lista ut vilka de är och om det finns intresse från många för dem, och i sådana fall om det finns en betalningsvilja också, eftersom vi ska gå noll. Vi är ju ett aktiebolag, vi som ska gå jämnt upp. Alltså. Så är det. Så det finns liksom ingen riktig gratis lunch här att få, tyvärr. För att kunna lyckas med det här också, så den här förväntansstyrningen som det ändå handlar om, så måste vi kommunicera en hel del kopplat till det här. För det är också någonting som vi kommer att måste lägga mycket energi på. Tittar vi på strategin så är det så att vår styrelse bestående av landstingspolitiker och kommunalpolitiker i lika omfattning plus en representant från SKL. Flera representanter från SKL är det väl. Har beslutat att vi ska fokusera i första hand på vård och omsorg, i andra hand på skola och sen tredje hand på övrigt. Så för bygglovsärenden och andra saker, då kommer vi inte att göra så mycket till att börja med. Över tid kommer vi att ta oss dit.
Och det är också sagt att vi måste ändå börja med saker som vi förstår och vet och kan. Så att det är därifrån vi måste ta oss vidare. Det finns saker som stödjer andra verksamheter än de ett och två där av mer infrastruktur, till exempel Sambi så att säga, eller hela autentiseringslösningar kan ju stödja en massa olika verksamheter. Så det finns olika saker i vad vi erbjuder. Mot landstingen har vi jobbat en ganska lång stund här med att för att få ordning på vad vi gör, så att de har styrning på oss, ska vi säga. Så har vi med mycket stor transparens satt igång en process. Det handlar mycket om att fånga behov, konkretisera det i krav, kvantifiera intresse av den här lösningen. Vill ni ha den här? Och vi vet att den kan beskriva att det är det här ni får, vill ni ha det? Och så om man dessutom lägger till den här kostnaden, då skriver landstingen fast i det och säger ja, vi vill ha det på det här sättet, den här tiden, till den här kostnaden. Och det har fungerat väldigt väl. Man upplever att man får en väldigt god styrning av oss och får det man har pekat på. Och tanken är nog att det här ska omfatta även de nya ägarna. Får vi se hur det går. Det ska säkert ändras på i någon omfattning. Men i huvudsak, vi börjar i alla fall här. För att få in då ett ärende hos oss, för att få någonting att hända och någonting att göras, så finns det tydligt beskrivet hur man gör det på vår hemsida. Så jag ska inte gå in på det nu, det är lite för djupt. Men man kan också med fördel jobba med SKL eller med någon av SKLs andra döttrar, om jag säger så, till exempel Kommentus, för att ta breda ärenden och gå den vägen. Så det rekommenderar vi också, för vi kommer inte orka ta emot allting som kan tänkas komma. Och allting ska vi inte ta. Är någonting som är kopplat till upphandlingar och inköp, då är det ju inte vi. Utan vi ska hjälpa till att ta fram underlaget för någonting kanske, tillsammans med till exempel kommuner eller landsting. Om vi tittar på vad vi erbjuder idag, lite kort här nu då, så kan vi bara erbjuda det vi redan har. Det vi inte har, det är väldigt svårt att erbjuda. Vi kommer att börja jobba med nya saker, men det är det som finns idag. Men vi kommer att skyndsamt försöka ta in nya saker, men kanske framförallt omforma de saker vi har till att bättre passa en kommunal verksamhet. Vi har en katalogtjänst som heter HSA till exempel. Det kan finnas behov av att ändra i den så att den bättre stödjer en kommunal verksamhet till exempel. Men om man tittar på de mer konkreta tjänsterna här då, som kan komma i fråga, som vi tror, så är det ju då katalogtjänst. Det sitter EFOS, alltså om min klammer har trillat fel där. Det ligger ganska fel kan vi säga. Men det är kort, alltså certifikatsbärare som är SITS kort, kort helt enkelt, som ska gå från att vara SITS till som heter EFOS, kommer till det om en stund. Säkerhetstjänster och även personuppgiftstjänster. Den senare är alltså befolkningsregistret som vi vidare distribuerar till en lägre kostnad än Skatteverket och lägger till också egenregistrerade personuppgifter som mobilnummer och telefonnummer och närmast anhörig och lite såna här saker. Plus att vi håller ordning på något som heter reserv-ID. Det finns ju samordningsnummer, personnummer och så finns det egenregistrerade, egenskapade ID-nummer som man har till exempel i skolhälsovård och på andra ställen. Vi försöker hålla en nationell nummerserie där och ett nationellt verktyg för att slå samman identiteter om man en gång vet vem personen som fått det tillfälliga numret verkligen är. Men de tre översta där som klamret ska omfånga här, som klamret gäller, det är ju samma som Huddinge har tagit igång här. Och jag kan säga så att jag är mycket imponerad av Huddinge har lyckats göra det här så bra för sin egen verksamhet. För det här är jättestora saker att sätta i sjön, som vi upplever det. Om vi byter fokus här lite grann och går in på och diskuterar hur vi har tagit oss in i Sambi, innan vi avslutar, så ska vi se överlämningar till Dan. Mm. Ja, det är ju en erfarenhetsutbytardag, så jag tänkte prata lite grann om Ineras väg in i Sambi.
Vi har ett par tjänster idag som är redan anslutna till Sambi. Det är katalogtjänst hos oss och det är säkerhetstjänsters IDP som finns med i Sambi. De ansökningarna och anslutningarna har gått relativt bra och smärtfritt. Vi hade inte jättestora problem med att få komma igenom godkännandeprocessen. Vi har, ja, de har varit godkända en längre tid. Sen så har vi några som jag tänkte gå in lite mer på lite senare som vi ser kommer vara, eller vi har haft väldigt mycket mer problem med. Så vi kan beskriva den problematiken lite grann. I dagsläget så har vi de här tjänsterna som idag använder SITS-kort för inloggning och som då potentiellt i framtiden skulle kunna komma med i Sambi, inte anslutna idag. Inga beslut tagna om vilka av dem som i sådant fall ska med. Men det är ju ett totalt 10-12-tal tjänster på Enera som skulle kunna vara medlemmar i Sambi i slutändan och möjliggöra single sign-on och sånt i framtiden. Och tittar vi då på den här bilden kopplat till de tjänster som idag vi har ligger för ansökan. Då har vi intygstjänster som i princip är färdiga med sin ansökan. De har inte skickat in än, men det kommer att göras här väldigt inom kort. Tekniska är löst där och vi har också fyllt i alla ansökningshandlingar. Jag ser inga hinder där. Däremot Pascal har vi tidigare skickat in en ansökan för och fått underkänt. Den stora anledningen där är att vi blev underkända på grund av att en av våra underleverantörer inte hade ett lease på plats. Och här var det faktiskt så att vi, den här underleverantören hade vi avtalat med. Vi hade avtalat att man måste ha ett lease. De hade svarat med att de hade ett lease. De visade bilder på sitt ledningssystem för informationssäkerhet. Men vi nagelförde inte det här tillräckligt väl. Vi hade inte tillräckligt bra auditering av vår leverantör. Det visade sig sen i förlängningen när Sambi gjorde sin granskning och vi började ställa frågor att det här var en pappersprodukt som man hade tänkt implementera men inte hade kommit hela vägen med. Så här fick vi ta tillbaka ansökan. Vi varit underkända av Sambi och måste nu skriva en ny ansökan. Och det här är ett väldigt stort arbete att få in ett ledningssystem för informationssäkerhet. Det är ingenting man gör i en handvändning. Och vi står just nu i ett leverantörsbyte med just den här underleverantören nära förestående, vilket gör att vi ser då att vi väntar nog tills den här flytten är gjord till den nya underleverantören som kommer ske nu någonstans sent nu 2017, början 2018. Då flyttar vi till en leverantör som vi har idag katalogtjänst ligger hos och även säkerhetstjänster. Och där vet vi att de har ett ledningssystem för informationssäkerhet som fungerar. Ja, så ser det ut. Så ska ni ansöka om medlemskap i Sambi, se till att ni har koll på underleverantören också. Det är väldigt viktigt. Sen har vi identifieringstjänst SITS, där vi också skickar in en ansökan till Sambi. Och då blir vi hänvisade till e-legitimationsnämnden för att få godkänt för svensk e-legitimation. Den ansökan har kommit så pass långt så att vi har haft ett granskningsbesök. Vi har fått ett antal observationer. Och där ser vi väl att en stor utmaning, det är egentligen inte regelverket som sådant. Alltså SITS har idag haft ett väl etablerat regelverk som har fungerat väldigt bra under många, många år. Den stora pucken där är egentligen antalet revisioner. I dagsläget gör vi max 5 på platsen besök i form av revisioner av våra anslutna. Och det är för lite. För det skulle innebära att det skulle ta 35-40 år ungefär innan vi har besökt alla anslutna. Så den behöver skalas upp. I dagsläget har vi 121 direktanslutna och det innebär att för att göra det här på 10 år och då inte bara göra de här regelbundna, alltså schemalagda besöken, utan vi måste även titta på de som kanske inte uppfyller eller vi ser att här kan det finnas problem att man inte riktigt följer regelverket. Då måste vi också inkludera i det här så ser vi att vi är ungefär 20-25 besök per år hos våra anslutna. Det är en jättestor apparat att få till. Det är ju i princip 2 besök per månad över hela Sverige. Och många av er använder SITS-kort idag, kan jag tänka mig.
Så vi kommer behöva öka frekvensen i vårt revisionsarbete på plats. Vi kommer dessutom behöva öka vår revisionsarbete när det gäller en, egentligen ett utskick. Vi skickar ut en enkät där ni ska fylla i en revision, alltså en årlig revision. Och den gör vi i dagsläget någonstans 2025. Den behöver vi skicka till alla, 121. Och det här innebär ju också att av de 121 så finns det ett antal som idag agerar ombud. De kraven som vi har på oss från e-legitimationsnämnden att granska kommer ju också falla på ombuden. Så ombuden kommer också i större utsträckning behöva granska de anslutna till sig. Så det kommer bli en jätteapparat med granskningar här. Så ser det ut för oss. Och, men vi tror när det gäller SITS så kommer vi vara... Hörs ni? Hör jag? Ja. När det gäller SITS så tror vi att i slutet på november nu så kommer vi kunna svara upp på de observationer vi har fått och förhoppningsvis sen få ett besked om att vi är godkända innan årsskiftet. Mm. Och vad är det intressanta med det här då? Det är kul att höra, eller kanske inte kul att höra hur det går för oss och hur vi gör och sådana saker. Men det stora medskicket här kanske är att det här är en jätteresa och det är framförallt inte en teknisk resa. Det här är allt annat än tekniskt det vi står inför här. Jag träffade alla landsting i fredags, IT-direktörerna där, och vi gick igenom hur att gå in i Sambel. Egentligen handlar det om att hur att tillämpa en referensarkitektur för Identity and Access Management som vi har tagit fram och som landstingen har antagit. Och för övrigt ska jag säga det att ESAM tittar också på om det här kan vara någonting för den grupperingen att ha just den här referensarkitekturen. Men att gå in i den referensarkitekturen innebär till exempel att man ska in i Sambi. Och det innebär att man måste möta Sambis alla krav och så vidare och eventuellt certifiera egna IDPer och allt vad det må vara. Precis det Huddinge har gjort. Och de är helt förskräckta, inte för det tekniska. För liksom, det kan de greppa, det rår de över. Det kommer att vara jättejobbigt. Men det stora är att införa ett ledningssystem för informationssäkerhet i ett landsting. Det är hela frågan. Dels kan de, trots att de är IT-direktörer till synes då, en bit upp i organisationen, de är för långt ner. Det måste vara den yttersta översta ledningens vilja att införa något sånt här, precis som vad som sades för någon timme sedan här från Huddinge. Det måste vara det, och det är det som förskräcker. Det är det som gör att resan blir väldigt stor. Men med det sagt då ska man säga att syftet med att införa det här är synnerligen behjärtansvärt, och vad det man uppnår är väldigt bra. Det är dessutom så att Socialstyrelsen har föreskrivit sedan 2010 att det ska vara gjort. Så man kan inte hemskt mycket att skylla på. Men det är lika fullt så man står ju där man står och måste gräva där man står då. Och man har inte gjort det föreskrifterna säger att man ska göra, utan nu måste göras nu. Så det här blir väldigt krävande. Så det är lite mer skicket här. Då ni ska in i det här, vare sig ni gör en resa motsvarande Huddinge eller om ni ansluter till Huddinge eller vår lösning eller någon annans lösning, så är det ändå, måste ni ta in er organisation i Sambi med allt vad det innebär. Och Dan berättar här att vi ska ha revisioner vad det gäller SITS, och vi kommer även få det för EFOS som är nästa version av SITS. Så vi kommer även få det för HSA på motsvarande sätt. Så vi kommer att måste åka ut och göra två revisioner. Då kan man göra det samtidigt, men det är i alla fall två revisioner. Om man ska vara med i Sambi så måste någon också revidera att man sköter sig enligt Sambi, så att det blir tre revisioner. Och så vidare. Så här bygger det på. Så att för vår del tittar vi på om vi ska eller inte ska vara ombud för Sambi här, för det är en ganska skaplig ryggsäck man tar på sig. Och de som är ombud för oss, för SITS och HSA, som är företrädesvis landsting, de kommer få jättemycket att göra. Stockholm tror jag har många anslutna privata vårdgivare, till exempel Stockholms läns landsting. Så att det kommer att vara jättekrävande.
Så det är här någonstans frågan ligger och puttrar. Det är det som är skicket här. Om vi säger någonting om det här med EFOS som jag nämnt här några gånger också, så det är så att vi sits faller för åldersstrecket här. Vi måste handla upp det igen. Det har gjorts, det blev klart i december och nu handlar upp en ny lösning. Den kommer att kunna göra exakt samma sak som sits. Ingen skillnad. Man kan bara rulla vidare. De gamla sitskorten fungerar i nya och så vidare. Det blir ett nytt administrationsgränssnitt. Om man vill så kan man dock ta igång lösningar som liknar bank-ID, mobilt bank-ID för att vara exakt, till exempel. Så sådana saker dyker också upp där. Så är man med så har man det också. Så det är det som är förändringen. Och då är vi inne på vad Patrik sa tidigare. Ska man få till den här upplevelsen som är någonting mycket bättre än vad vi kanske erbjuder idag, då kan det vara en av lösningarna som ni på något vis måste ta till er. Eller överväga att använda. Det behöver inte vara bår så att säga, men en motsvarande i alla fall. Det här har gått väldigt fort för oss. Vi har pratat väldigt snabbt här, känns det som. Har jag några omedelbara frågor så här? Tyst. Nej, inte direkt. Vad kan vi prata mer om? Vi kan säga så här att vi har ganska mycket dokumentation om det vi har pratat om. Speciellt kopplat till införande av våra lösningar och sådana saker. Om man ska bredda också, det finns på vår hemsida. Det finns filmer, det finns presentationer och det ena och det andra. Så att titta gärna där om det är intressant. En annan fördel ska jag säga som jag inte nämnde tidigare med att ni många är ägare till er, det är att ni, våra lösningar omfattas ju inte om lagen om offentlig upphandling. Så den delen slipper man. Vi är att betrakta som en motsvarande ett energibolag eller så på samma sätt. Ja. Vilket departement ligger SKL under? Och då är svaret inget. Det är en samarbetsorganisation för kommuner och landsting. Framförallt var det ju en förbundet och kommunförbundet först som gick ihop sedan. Och det är en arbetsgivarorganisation i grunden som också är en intresseorganisation. Okej. Nej, för att jag kände att det var intressant att veta lite grann hur de här nationella initiativen, alltså hur direktiv och beslut på regeringsnivå kommer ner till SKL och sen vidare ut i landet så att säga. Jag kan försöka svara på det. Det här förändras över tid. Det blir mer och mer så nu. Det som hände för 2-3 år sedan, det är lite annorlunda. Men numera så för den här regeringen, ska jag säga så, den här regeringen för mycket diskussioner direkt med SKL och om vad som ska göras. Och de tillskjuter medel och så vidare. Och sen så tar SKL ut till sina medlemmar. Det är gången. Och jag kan bara spekulera varför det gör så. Men jag tror att det är för att regeringen tycker att det går fortast. Och det är ändå i vård, omsorg, i landsting och kommuner som mycket ska göras. Det är ju inte, det är där saker ska hända, det är ingen annanstans. Eller väldigt sällan. Jag vill inte på något vis nedvärdera vad myndigheter gör, men det är en stor volym av den offentliga verksamheten som ligger i kommuner och landsting. Jag bara känner att det är viktigt att ni kan dimensionera er verksamhet utifrån de behov som finns. Att ni kan ställa krav så att säga, mot någon part. Ja. SKL och att SKL i sin tur kan ställa krav. Jag tror, jag ska inte säga om man har fullt ut möjlighet att göra det, men det är inget, jag tror inte det är omedelbara bekymret. Bekymret ligger i bandbredd, att man orkar göra tillräckligt mycket tillräckligt fort. Det är 2025 är alldeles strax här, alldeles oavsett om vi tror att det kommer att inträffa, att vi är bäst i världen eller inte, så det är det har ju å andra sidan pågått under väldigt många år arbetet kring att skapa så att säga det här e-förvaltning och digitaliseringens möjligheter. Så att jag bara känner att ibland så kan jag tycka att när ni pratar om att det är viktigt att kommuner och landsting så att säga kan ställa sina krav
och successivt den vägen få ut de här nyttorna och de här möjligheterna i samhället, så borde det också vara viktigt att man som landsting och kommun så att säga kan känna att man får styrning uppifrån och resurser till stöd att genomföra allt det här som man har pratat om nu i 20 år. Ja. Patrik sa här att en stor del av bekymret vi har nu är att de saker som finns, de använder ingen, det förs aldrig in. Och det är kanske för att det finns inte tillräckligt med stöd, möjligen. Eller de kan också vara dåliga för den delen, eller de har funnits i 15 år och kanske är förbisprungna. Men alltså, oavsett så går det trögt det här i alla fall. Men jag tror inte man ska... Det ni och det en kommun eller ett landsting kan få, det är metodstöd och sådana saker. Det är att man måste säga you need to walk the talk yourself. Man måste göra jobbet själv, så är det. Jo, men det underlättar ju om man satsar på något sätt och jobbar till exempel via goda exempel, att man kan se att ja, det där var ett bra initiativ, det funkar, då kör vi andra också så. Ja, så är det. Och jag har jobbat i 2 landsting, så jag vet att man sitter där ute och man undrar liksom att, men kan inte någon bara ta handen ur fickan och bara peka liksom, säg vad jag ska göra så gör jag det. Men det är inte vår kultur. Det sker i Finland, Danmark och till viss del Norge. Men det är inte typiskt för Sverige att göra så. Nej, men ska man bli då världsbäst 2025 så behöver man ju kanske styra upp det hela lite grann, tror jag, för att hinna i mål. Du skulle kunna ha rätt. Ja. Tack så mycket.